Kom igen nu! Bra, kämpa på alla två! Och kämpat, men tyvärr så tar det slut här för din del. Julia, hur är läget? Sådär. Det var bra jobbat, Julia. Du var stark. Hur mår du, Julia? Sådär, va? Jag satte mig ner och allt började snurra. Min kropp var helt slut. Och sen tappade jag kontrollen över det. Hon är blå. Ja, hon är blå på läpparna. Det var jätteobehagligt. Det enda jag minns är att Anna säger att mina läppar är blå. Sen så minns inte jag så mycket. Men jag reagerade ganska starkt på att inte Viktor kom fram och frågade hur jag mådde. Hade det varit han, eller om man tycker om en person, då hade man frågat hur personen mår. Men hans reaktioner visar ganska mycket på att vi har stått olika i vad vi känner och tycker för varandra. Det är aldrig roligt att se någon annan människa må dåligt. Det är nog bland det bästa som finns. Och det var brutalt att se Julia så ledsen och sårad efter dagens fight. Det snurrar jättemycket. Jag blev ledsen. Det tog hårt att se Julia så där. Det var jobbigt. Det är en tävling, men det är människor också. Så det finns en gräns hur långt man kan gå. Och det kändes tufft. Så det var ett tråkigt slut på en så fin match, faktiskt. Det gjorde inte... Alltså, hade det varit någon jag var kär i eller verkligen brytt mig om, då hade jag ju kunnat gått ner. Ja, men det hajade ju lite. Alltså, det var klart det var läskigt att se. Men det kändes ju inte hos mig någonting. Jag har ju blivit mest förbannad när jag tänker på det och när jag börjat inse det här nu och fått perspektiv på det. Jag har varit en bricka i framförallt Eddies och Viktors spel. Och det var väl ett sätt för min kropp att säga ifrån. Och även mitt psyke. Det var mycket olika känslor i kroppen.